Välkomna tillbaka till min 24 days to Christmas mailup. Och denna gången så har jag med mig moster. Julmoster. Den här gången så blir det mosters pianostund. Julavsnitt. Hur känner du för det här julavsnittet? Jo, känner man rätt så taggad. Ja, det... gult ljus är det. Ja. För här är julgranen. Det är en mysig belysning. Ja. Wow, vi har precis klätt granen och lite amerikanskt blev det. Ja, det är faktiskt. Ja, det fanns ju någon som tyckte det var för mycket, men jag tycker det är perfekt. Ja, jag tycker också det funkar bra. Ja, så är det. Och ja. God jul. Ja, god jul på er. Ja, nu ska du spela en liten jullåt. Vilken jullåt ska du spela? Stilla natt. Det är en gammal jullåt. En gammal jullåt. Ja, och julkul det här har vi också. Har jag gjort. Fint. Ja. Ja, men då får det komma julstämning nu. Ja, nu kör vi. Ja, Merry Christmas. Merry Christmas. Everyone. Vad tyckte du om jullåten? Jo, men det är väldigt fin stämning. Ja. Stilla natt. Till... Den skapar stämning, tycker jag. Ja. Mm-hmm. Du skulle behöva en tomtluva på huvudet. Ja, just det. Det har jag inne. Ja. Och så julgranen i sidan. Alltså och där det... har vi en fin, jag vet inte om det syns ute. Ja, ja där är den. Syns jag i fönstret. Hallå. Precis. Den är bara halvt just nu. Ja, men man ser nästan att den är nej. I mörkret. Ja. Nu har vi kommit in i julstämningen. Yay. Ja, och där är julgranen klädd. Det gjorde vi i förra videon. Ja. Vad tyckte du om det? Jättebra. Vi alla kulor. Jag tycker att den blev riktigt, riktigt julig. Ja. Nog blev bland det juligaste du har fått den, tror jag. Ja. Ja. Vi får se hur jag ska... För nästa år har jag ju egen julgran. Just det. Hur känner du inför det? Ja, jag är duktigt taggad. Jag ser fram emot det. Ja, så ska vi gå och köpa en så här frostig julgran med lite... Jag tror inte vi. Massa julkul. Jag vill köpa lite så här... Såna här grejer. Ja, lite mer snöflingor och... Ja. Lite mer... Ja, lite mer annat. Ja. Precis. Ja. Men några julkulor ska det bli till granen. Ja, men det finns ju jättefina. Ja, vi kan åka. Ja, till Brisak kanske vi ska åka. Mm. Kanske vi gör en julshoppa-video därifrån. Mm. Vi får se. Mm. Och nu är det julmys och man kan äta julgodis och ta på sig julkläder och ja. Precis. Och snart är det julafton, vi närmar oss. Ja, god jul. Snabbt. Ja, så säger vi julgilla. Julkommentera. Och julpremiär, sätt på din julringklocka. Och juldela. Och lyssna på härlig julmusik som Nu tändas tusen juleljus eller eller We Wish You a Merry Christmas. Ja, precis. Ja. Eller Mistletoe från Justin Bieber. Vilken julmusik som helst. Exakt. Eller tipp-tapp-tipp-tapp. Tipp-tipp-tipp-tapp. Tipp-tipp-tapp. Ja. Ja. Mm. Så ser det ut fint. Ja. Så säger vi god jul och ät mycket julgodis och ät julmat. Och, ja. Ja. Så ses vi nästa video. Jag vill se om moster kommer med i din julvideo. När du säger julnock. Vi får se det om vi hinner. Ja, man vet aldrig. Nej. Nej. Då säger vi god jul från moster pianostund. Det här var årets sista pianostund. Ja, gott nytt år. Så blir det en ny pianostund nästa år. God jul. Hej då!